Det är Ultra White alltså som det heter, va? Och det här är tandborsten. Men det här är tandkrämen Ultra White, det är den jag talar om. Den är så fantastisk för att den liksom tänder era tänder, va? Ni vet den där roliga. Och så den smakar vitt. Se på mina tänder, va? Och hur man liksom huvudet liksom så här svävar, va? Man på morgonen. Och det är tack vare Ultra White, en kompis verkligen. Det är min kompis där, ja. Mm, hej. Jo, alltså, hej. Det här är den tandkrämen jag pratar om. Så den tycker jag ni ska pröva.